så vi säger ho ho ho. Och välkomna till denna video. Jag tänkte att när man förra veckans vlogg, det får vara the last thing, och nästa år så får jag ta tag i det här med att göra adventskalender och julaftonsmorgon och så vidare. I år blir det inte det. Men jag känner bara så här, jag står i badrummet här och ska testa en ny, inte ny, men en beautytrend som florerar på diverse skönhetssalonger, på TikTok, på health, nej inte health, beauty, beautyforum och så vidare. Och såklart i butikerna. Och då känner jag så här, varför ska inte ni få vara med på det här? Det här kanske är det vi, den här trenden kanske är det vi behöver till nyåret. Och nu ska vi prata om vad det är jag ska testa. Vi behöver några timmars mellanrum, så att nu inleder vi denna video. Vi ska först sätta upp håret. Ice rolling. Har ni hört talas om ice rolling? Eller cryofacial. Frotox läser jag här. Men allting handlar ju om att tillföra is, väldigt, väldigt aggressiv kyla. Aggressiv, men en extrem kyla till ansiktet. Och det här är ju då, nu har jag läst massvis om det här. Alla för, vi kan rada upp alla fördelar med att tillsätta is. Ett omedelbart glow. Du tajtar till huden. Du lugnar huden så det är perfekt för en blossande hud. Det ger ett sånt här tillfälligt litet lyft, så ska man ut på fest eller man vill vara lite extra fin och fräsch. Då är ice rolling eller kryobehandling någonting för dig. Jag tänker att vi ska testa vilket verktyg som är värt att köpa. Och jag har köpt två olika verktyg i två helt olika prisklasser. Och här har vi båda verktyg som ska testas. Vi har en klassisk ice rolling och en mer klassisk kryo. Och det här är också två helt olika prisklasser. Och vi kan börja prata om den här. Det här är då en, den klassiska ice rolling mackapären som, jag vet att det säljs dyrt på vissa salonger i Stockholm. Den här jag har köpt på Temu. Kostar alltså inte en spänn. Så det kan vara spännande att testa. Vi fick ett sällskap, en kollega, i dagens beautytest. Som vägrar sova. Så älskling. Den här fyller man då med vatten i det här lilla hålet. Och sen lägger in i frysen. Och ur denna så kommer det komma en stor ispryl. Som vi bara ska dra i ansiktet och få väcka huden till liv med det. Det är en billig produkt och med väldigt så direkt is på huden. Det här är faktiskt en pryl som jag upptäckte när jag var på behandling på Rapid Brows. De hade en sån specialbehandling tillsammans med Glow ID, som är koreansk hudvård. Och i den här behandlingen så använde de just en sån här kryo. Och den är redan kall nu känner jag. Men den använder man, jobbar man in. Man kan jobba in ett serum, man kan jobba in en olja med den. Men den här ska också först bli kyld, så den här ska ligga i frysen i 3 timmar. Vi kan inte testa de långvariga effekterna, men jag tänker att vi kan testa känslan av applicering, vilken känns härligast, vilken ger bäst svar på svullnad, vilken av dem ger den bästa depuffning effekten direkt, vilken är alltså den bästa att go in with, alltså jag är så trött. Vilken är alltså det bästa verktyget att använda innan vi går på nyårsfesten? Eller bara vi känner oss lite extra fina och fräscha? Det kan vi testa. Och vi kan testa lite så här hur huden växer till liv. Jag misstänker att den här bara isen kommer såklart få huden att säkert bli mer... man kommer säkert se mer effekt på huden direkt bara för att det blir... så jävligt kallt, det vet vi. Om vi lägger en isbit på handen, det kan bli lite rött då. Men hörni, jag slänger in dem här i frysen nu så testar vi. Sådär, nu ligger de i frysen och nu ska vi vänta 3 timmar, sen testar vi. A few moments later. Så, det fick bli en...
De här har legat i ett dygn nu, för att det är en ny morgon och... Perfekt, för jag har inte sovit mer än 3 timmar i natt, så att det är det någon gång jag vill ha så är det någon gång jag vill ha, alltså jag kan inte ens prata när jag säger tror jag. Effekten, väcka ansiktet till liv, känna att huden i alla fall får vara lite levande när man själv är som ett lik, då är det idag. Så där då, då kör vi. Jag har alltså plockat ut båda. Om man ska dra lite med handen först på. Jag är rengjord. Inte smörjd, utan det här blir första grejen jag applicerar på ansiktet. Och gud vad kallt. Då kör vi. Otroligt skön att applicera. Och jag tänkte såhär att det kan inte bli så kallt. Den är iskall. Det känns verkligen som jag drar en isbit mot. Och jag tror... Det känns som att jag blir illröd. Det känns som att det verkar som att det är uppbyggt för att det ska bevara, alltså kylan ska bevaras en längre stund. Jag tänkte att det skulle bli varm direkt, men det här är in på djupet, för den känns fortfarande som samma isbit. Ser ni att huden börjar vakna till liv? Och jag gör bara halva ansiktet, för jag ska ju testa isen på andra. Jag vet inte riktigt hur många minuter man ska hålla på med det här. Men jag misstänker kanske 10. Och det kommer inte jag ha tid att göra, för jag måste dra snart. Den här trenden, ice rolling, det är ju någonting man ska hålla på med under längre tid. Precis som att man ska köra isduschar eller isbad under en längre tid för att få den här effekten, alltså för att få djupa effekten. Nu testar ju jag bara appliceringsförmåga och generell känsla hur huden reagerar direkt. Vi ska se hur snabbt det lägger sig också, den här röda. Men generellt en väldigt härlig känsla att applicera. Vaknar till liv. Alltså jag är så röd nu på kinden. Får vi se hur snabbt det går bort nu under tiden jag testar det mer typiska i ice rolling verktyget. Och då måste jag sätta ner kameran. För nu kommer det rinna is tror jag. Okej. Och den här hade öppnat sig när jag hade vält på den. Sen har jag sett på också på YouTube att det ska vara lite svårt att öppna den här. Det förstör ju lite upplevelsen, speciellt när man är mamma och bråttom och måste åka snart. Och nu har jag sett att folk har typ proppat dem med så här najsiga produkter i. Man kan säkert ha lite olja i eller lite såna mysiga saker. Men vi kör. Nu ska den här bara dras i ansiktet. Mycket mer vattnig upplevelse såklart, eftersom att det börjar rinna. Sen är känslan så här, ska jag säga nu direkt, det är att gud, kan man göra så här med is? Är inte det farligt för huden? För det känns, det gör lite ondare. Sen kan jag spilla på den här skjortan. Ja, det är lite jobbigt att ha den tycker jag. Vad ont det här. Det här tyckte jag nästan var lite jobbigt faktiskt. Ser ni? Den är ganska här. Har blivit ganska mycket aggressivt rödare. Och det, eller generellt, jag tycker jag ser en mer större liksom uppvakningsreaktion från det här. Jag vet inte vad, om det är, det kanske är naff på andra sidan med det. När man såg att huden reagerar där. Det här känns mer, du vet, som det nyttiga, men verkligen som det nyttiga isbadet. Att folk, man liksom... Och vågar jag bara, och så bara, det är så jävla skönt, men det är ändå inte så jävla skönt. Typ så. Så känns det på samma sätt med den här ska jag säga. Nu ser vi ju, vi ser ju hur båda reagerar. Hon här reagerar mer. Den här har lagt sig. Men en väldigt härlig känsla, jag ska beskriva snart. Men, jag vill ju se hur känslan är under dagen, ifall jag märker någon skillnad. Och det här är ju så här, det här kan man inte hålla på med varje dag. Om man, jo, det kanske man kan om man inte har... Om man har stressfria månader. Jag tror vi stannar här. Halva använd typ. Mm, den har lagt sig helt nu. Jag måste kan säga så här. Är man inte vaken innan det här, då är man absolut vaken nu. Känns sjukt härlig känsla. Också väldigt härligt att klappa in tonen. För att ansiktet är kallt, kyligt och det känns fräscht. Just nu tycker jag att titta på den här sidan är rynkorna mindre tydliga.
mindre puff just nu. Men det här kan ha att göra med att den här precis är nygjord, så jag vågar inte säga något resultaten. Men så här, det kan jag också prata om. På med den här. Calming tar vi. Den här är underbar. Calming-serien från Indie Beauty. Och deras mjölkiga toner. Den kan ni inleda och unna er nästa år. Prisvärd som attan. Så här kan vi säga. Temmo isprodukten. Inte lika god upplevelse. Man känner sig mer typ naturens moder. Den här känner mig lite mer som en beauty-nörd. Alltså, och det är ju en härlig känsla. Det vill man ju vara idag. Man vill ju vara duktig på beauty. Man vill ju tycka att det är kul att unna sig saker i beauty-hyllan. Då tycker jag att den bidrar med det. Rudolph Care. Hörrni, jag känner så här, jag hoppar in i bilen, återkommer snart, men wow vad vaken jag är nu.